backen Högson. Davy. Oh, den såg man komma faktiskt. Ja då. Och Kennedy får fasligt ont och spelet... Ja, det är rött kort. Det är rött kort. Omedelbart på Pavey. Ingen snack om saken för Jonas Eriksson. Det är rött direkt på Pavey. Dobbarna före, öppen sula. Ja, man ser Kenny får bollen för långt ifrån sig i det här fallet. Kenny Pavey. Och i jakten om att reparera misstaget och släppa bollen förbi sig så tacklar han ju brutalt. Man brukar prata om sträckt ben och sula mot motståndare. Det är rött kort. Vi minns Andreas Alm-irritationen att det inte blev rött på Solheim från den första halvleken. Ja. Han var uppe med sina dobbar. Jag kan hålla med om att där finns det en gränsdragning. Liksom, vart har man lagt nivån för ett gult och vart har man lagt nivån för ett rött som blir ja, lite ojämn. Jag tycker för all del att det här är ett väldigt tydligt exempel. Skulle du gå på en inför allsvenskan brukar domarna vara runt och visa exempel på vad är ett rött kort. Det här är typiskt ett sånt exempel. Och när det är rött direkt, det är det som man inte väljer att han fortsätter spinna vidare på fördelen också. För Hammarby hade ju ett bra läge på gång också när Jonas Eriksson blåste av för det röda kortet. Alla slutade nästan spela i och för sig när den situationen skedde. Men Pavey ut i alla fall. Han har ju dragit på sig ett antal utvisningar tidigare i karriären och varningar. Mycket av den varan. Slitvargen, den ibland lite oförsiktig är Pavey. Är mycket oförsiktig. Och här har vi Hammarby spel och läget då när det blåser av och de slår ut med armarna och säger vi har fördel av bollen och ett kanonläge. Johan Persson är fram och signalerar. Blås inte av just där, menar Hammarby-spelarna. Och rött kort. Jag tycker om du tittar på hur Kennedy Bakircioglu rullar runt där efter smällen.